Visa mina hårprodukter. Vänta, jag måste göra en sak. Jag tänker börja visa nu mina hårprodukter och hudprodukter. Men jag börjar med hårprodukterna. Det här är mitt shampoo. Det är nytt. Det är väldigt bra att färga hår. Det är en naturlig hårfärg. Här är mitt balsam. Och det är också mitt och det är för färga hår och det finns vanlig naturlig hårfärg också. Sen hud. Då tar man den här hårdlotion. Det luktar så gott så jag blir ren och jag blir mjuk om huden. Sen använder jag min handkräm. Gjort upp. Sen kommer jag med den. Jo, sen så har jag... Ja, jag har mer. Men det orkar inte hända nu. Men... Sen så brukar jag använda den här efter jag duschar. Så jag luktar lite då. Sen så använder jag den här. Det är då Ronon. Använder jag. Sen så brukar jag använda också en annan Ronon. En grön. Den är också bra. Sen, ja. Det är typ det jag använder. Så jag efter när jag torkat och så när jag blir klar, så sminkar jag mig. För att jag brukar använda min foundation, men det är slut. Så jag använder jag brukar använda den här på mina kinder. Jag är väldigt, väldigt röd och har samma. Jag använder den här och sen så brukar jag använda min ögonbruka. Alltså den bruna. Ljus. Och det är den översta. Den bruna. Brukar jag använda. Och vit. Här uppe vid ögonbrynen. Sen så använder jag den här. Och den där vita. Och såklart den här. Jag ska snart rengöra den. Och så brukar jag använda blås. Den har gått sönder. Så. Okej. Så använder jag. Läpplan, alltså läppstift. Jag brukar vara jättetorr om läpparna när jag torr med dem. Alltså, när jag har duschat klart. Brukar jag ta den här. Jordgubbsläppstift. Och den passar. Hehehe.
그래서 칸수 여가 다나오는 일렉기야? 네. 불살랍질. 그래서 물을 대서니까 늦다. 수르빌. 내가 밀리 왔지? 내가 밀리 좀 들었나? 올 때, 요요, 바, 오, 요요, 요요, 바, 오, 요요, 바, 오, 요 바, 오, 요요, 바, 오, 요요, 바, 오, Alltså jag kan visa hur jag brukar använda mina produkter och fast inte håret. Ja, men jag kan visa. Då börjar jag med den här, min foundation. Det är en fast foundation. Det är ingen rinnande foundation som ni ser. Men jag ska köpa BB Cream igen. Alltså BB Cream. Ska jag köpa? För den är väldigt, väldigt bra tycker jag. Ah, vad är min nummer på det där? Vänta! Jag sitter för att det var tunnel som jag sitter i mitt fönster. Ja, då tar jag typ så mycket. Jag duttar på de ställena jag behöver. Och sen moment. Jag brukar använda den som en bronzer också. Foundation bronzer. So what? Did I call him next? Thank you also, my love, I made it. Den här är bra, okej. Thank you.
7.8 on your FM dial. You're listening to the fucking station in the nation, and today we're with Modern Darkness. Thank you.
Thank you.